radiatorer redo? 3, 2, 1, 2! Anton kastar sig i första zonen mot Ymer. Han är förbi och så är det Phoenix han ställs emot som gör det bra i andra zonen. Han är på väg förbi honom också. 2 radiatorer redo. Toro kan inte stoppa honom. Snyggt! Här kan det stopp. Nej, det här går alldeles quick för fort. Step, quick Anton. Step, quick step, quick step, quick step! Sitt fram! Maximal fart från början på Anton. Jag är grymt imponerad. Jag vet att det här gör ont. Jag vet att det finns en nivå av farlighet faktiskt i gatloppet. Det struntar Anton igen. Går in med axeln, ryggen, magen, huvudet och 10 härliga poäng. Fotbollskille. Grattis! Ja, för fan. Hur kändes det där då? Ja, det var jobbigt som fan. Men det var gött, vad roligt. Ja, det förstår jag. Åh, herregud. Ja, men det var gott, det var gott, det var gott. Ja, bra jobbat, bra jobbat. Vad kul. Jag trodde inte jag skulle komma så långt. Ja, men vilken fart du fick. Som en liten kanonkula får du fram. Det var väl det de sa att man var tvungen att göra och bara för Alin. Ja. Gå inte och backa direkt mot dem. Nej, det gör det inte. Och 10 poäng fick du. Gött, gött. Tacka, tacka.